Hög Larsson. Ja, Larsson. Larsson, kan du inte göra någon fest? Ja, det går bra där, Larsson. Fy fan vilken bra is det blir. Men ni rycker in på matchen ibland. Han missar sargen med 1 meter. Ja, vad fan? Vad fan, du missar sargen! Där får du passa här. Ja, det är hans jobb. Det är hans kall. Fy fan, han har fått över efter Anders. Jag är ute och fiskar efter gubbens jobb nu, vet du. Fan. Har gånger fort. Men det ska ju kunna gå så fortare. Jag har ju sett dem göra det. Fan. Det är säkert. Det är säkert låten kommer lägga. Ja. Det passar på när man kan, om man vill testa liksom. Ja, det är Riktigt bra isning! Riktigt bra! Riktigt bra! Riktigt bra! Ja, hon går på samma bana hela tiden, hon är på samma linje. Han kanske ska skifta på fan. Ja, vad fan. Han ser jävligt seriös ut där. Ja, han ser riktigt seriös ut. Ismaskinen. Ismaskinen. Iceman! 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 Oj. Tror man ska surra om det här nu i 5 år. Ja, minst. Ja, Hela jävla Örebro vet om det. Ja. Larsson har köpt ismaskin. ja, den här ska upp på YouTube. Och har varit inne på jumbotronen. Ja. Fan, det filmar ju inte vi. Jag var ju där inne för fan. Filmar du? Nej. Det är bra. NCCs allt i allo. Ska du köra in han? Parkera aset. Det går bra, Larsson. Hela färdet åt helvete. Jävla knappar också. Mycket bra, Larsson. Den här typen ner i gropen. Nej, inte in i gropen. Vad gör vi nu då? Iceman! Iceman! Känns det, Larsson? Jo, det känns bra faktiskt. Det glömde lite design.